Hej allihopa, välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal Jennys Halloween-video del 4. Idag så ska jag berätta min relation till Halloween. Jag gillar Halloween, det är en fantastisk högtid. Man ger bus eller godis, liksom, men det är inte riktigt min grej det där. Men jag gillar Halloween ändå, men bus eller godis är inte riktigt min grej, men ändå. Men det känns bra. Halloween är det är fantastiskt. Uff, ja, det är kul. Jag gillar Halloween, det är fantastiskt. Man kan äta godis, man kan Halloween-pynta. Jag har inte Halloween-pyntat än. Vi får se när det blir. Men jag har i alla fall en Halloween-pumpa här. En låtsas då. Titta. Vad tycker ni om min Halloween-pumpa? Vad tycker ni? Wow. Det är ett litet tivoli. Nej, jag menar lite cirkus där inne typ, nästan. Den här lådan här kan låta också faktiskt, ska vi se. Hör ni? Fantastiskt, titta vad skrämmande det är. Så är det. Ja. Har ni sett den? Ni kommer få se fler saker sen, hoppas jag. Yes. Oj. Läskig musik. Ja, så är det. Härligt. Ja, hopp. Jep. Vad tycker ni om Halloween? Gillar ni Halloween? Vad brukar ni göra på Halloween? Kommentera det. Det blir för mig blir det nog lite lagom. Jag äter godis såklart. Men ja, jag kommer nog ta det ganska lugnt ändå på Halloween. Halloween är i slutet av oktober. Så det är inte dags än, men Halloween-videos kommer det komma hela oktober. Yes. Ja, men jag gillar Halloween, det är fantastiskt alltså. Yeah, it is. Ja, men då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp som visar alldeles till video. Ha det bäst. Hej då. Happy Halloween.